Startbilen den rullar för Lapotten, sista avdelningen på V5 och V3. 10 ekipage på väg mot start. Peter Åderfors, nykusk bakom 11 Global Dynesco. Dagens åttonde med 100 meter kvar. Startbilen den släpper iväg fältet, öppnar snabbt, det gör 5 Free Fall Web. Galopp, det hade vi för 4 Sunettan Palema. Galopp 6 Magic Bråten med på innen 8 Notation, 1 Lovely Vacation. Ur svängen främst 5 Free Fall Web. Upp till 500 meter med 5 Free Fall Web främst 12,2. I ryggen följer 8 Notation, tredje på innen 1 Lovely Vacation. Först i andra spår 6 Magic Bråten. I dennes rygg 10 Big Top Lindy, tredje ytter 3 Global Utopia, utvändigt som 4 och 11 Global Lunesco. Fjärde inner 2 Dream of Winner, där bakom även 9 Kitsune. Samtidigt som 10 Big Top Lindy är på gång via tredje, så har ledande 5 Free Fall Web travat 1 kilometer, kilometertiden 14,6. Nu med 10 Big Top Lindy på utsidan, paret bakom 8 Notation, 6 Magic Bråten. En bit ner i andra spår, 3 Global Utopia, 11 Global Unesco. Med i dennes rygg 9 Kitsune ut på långsidan. 5 Free Fall Web, utvändigt 10 Big Top Lindy. Ett som tredje 8 Notation. 5 Free Fall Web, 10 Big Top Lindy, utvändigt i andra spår 8 Notation. Sedan följer 1 Lovely Vacation, 2 Dream of Winner, 10 Big Top Lindy är ny ledare här i utgången av svängen. Upp som andra 8 Notation. Luckan finns för 1 Lovely Vacation, provar en bit ner 10 Big Top Lindy, 8 Notation finns där på utsidan här med dryga undringen till mål. Big Top Lindy, 8 Notation, 8 Notation har ett litet övertag just nu. Kort bit kvar till mål. 8 Notation, Big Top Lindy försöker invändigt i andra spår. Notation! Resultat lopp 8, segern till 8 Notation Paul Mahoney. 2 10 Big Top Lindy, 3 11 Global Unesco, ordningsvalden 8
10 och 11. Jenny Jonsson Ryman, hon tränar. Jenny Jonsson Ryman tillsammans med Inga-Lill Ryman, ägare och uppfödare till Notation. 7 år efter derbyvinnaren Sankt Göran, Just a Note, Paul Mahone i dagens kösk och segertiden 14,5. Dagens sista intervju vi får hemmaseger här, Notation avslutar. Ja, vad roligt det är när hemmaekipagen segrar, och det ska bli jättekul att prata med Pau och Jenny här. Lars Inge Olsson tog hemmaseger i förra loppet, och nu var det alltså dags för Pau att vinna med Jennys Notation. Hemmaseger Pau, vad säger du? Ja, men hästen var bra. Vi fick ett fint lopp. Jag tyckte han avgjorde på ett bra sätt. Du och Jenny har samarbete med varann. Du kör ofta åt henne och Johan. Ja, jag har ju kört åt dem till och från i snart 10 år. Så ja, vi har upplevt mycket roligt tillsammans. Är det lite extra kul när man vinner åt kompisar? Ja, jag tycker det är roligt varje gång. Men det är klart att det blir lite extra. De bor ju väldigt nära. Vi omgås ju privat också. Så det är klart att det här kan ju vara anledning till att ha lite roligt någon kväll. Det kan jag tänka mig där bort i Mangskog. Ska vi släppa fram Jenny också och höra hur känslorna i kroppen är just nu? Det brukar vara lite spirande. Ja, det var lite oväntat, men... Men väldigt kul. Ja, det var väldigt roligt. Nej, jag hade ju tänkt ställt ner den här nu för... Ja, han kändes lite sliten och så, men... Tänkte jag vi gör ett försök till, så tuffar jag till träningen lite och så... Satte upp paus och då brukar han få fart. Då gjorde du alltså helt rätt i att testa lite till, kan man väl säga. Ja, men det var roligt. Vad har du för relation till Notation? Betyder han mycket för dig? Ja, det är ju min bebis. Jag har ju fött upp han och haft han hela tiden och gör allting med han. Ja, det är bästa kompisen. Ja, jag kan tänka mig det. Så kul att ha er här i vinnarcirkeln, och stort grattis. Tack. Du ringer upp. Jag låtsas vara oberörd. Du tror du kan få allt du vill ha. Jenny vet vad hon vill. Hon har en tänk till. Hon tror jag ska svara så hon kan få förklara. Applåder till Paul Mahoney, Jenny Jonsson Ryman, Notation. Härlig avslutning på den här travdagen med hemmasegrar och glädje. Nästa travdag som vi kör blir fredag den 17 september, också då lunchtrav. Så då önskar jag er hjärtligt välkomna och njut nu av solen resten av dagen, så tackar vi så mycket för oss. Och vinnaroddset på Notation 27,92. Platserna, Notation 5,78, Big Top Lindy 1,47, Global UNESCO 1,88. Vinnaroddset 27,92, platserna 5,78,
1,47, 1,88. V5